Dag 69 av att laga mitt knä. Jag har haft på 2 jiu-jitsu-pass idag och det är bara sparring. Så det blir tufft för knäna med mycket heel hooks, men än så länge känns det bra. För träningen så gjorde jag tåhävningar, tib raises. Mitt andra set tåhävningar så hade jag böjda knän. Ett ben i taget så det blev extra tungt, sträckte ut hälsenan, det var skönt. Sen på slutet gjorde jag squats 5-12, jag borde ha gjort 5-13, men det gör jag imorgon.